Guess what, everybody? It's Friday! Vi har bara en lektion på fredagar. Och vet du vad det är för lektion? Det är Skata Sweden-lektionen. Shit, jag la ju alla kläder här. Jävlar kallt! Där är två batterier. Där är mina brallor. Vi kommer inte hinna laga mat, tror jag. Va? Så, we are on the road again. Pyttipanna med oxfilé. Ja, samma gamla rutin på fredag. För er som inte såg så käkade vi också mat förra fredagen. I skolan, i bilen. Äntligen klara med skolan. Hallå. Hallå, hallå. Här har vi brors låda. Hallå. Vi har kaffe, vill du ha kaffe? Har vi sett den här? Nu ska det smällas glas. Två, tre, ja. Vi måste hitta något annat roligt. Oh! Hej då. Aj! Nej, vi går nu. Inte på mig. Vi stoppar. Nej. Så där gör man när man inte har något annat att göra. Ja, ni kanske undrar var är vi nu? Jo, vi är på lokalen och Erik åker inline. Oj oj. Det jävlar. Erik glider in. Oj, och det är han stående och allting! Han fartar in. Oj! Vad tyckte du om det där? Aj, vad jättesjukt! Edin ska göra, och det är handstående och allt möjligt samtidigt. Det är jag. Nej, vad känner du? Ja, det är helt vansinnigt. Det är inte klokt de här. Okej, Fabian. Moment of truth. Men jag kan inte droppa! Wiiii! Åh, bra! Oj, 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 åker switch! Lyfter. Akta kanten! Ja, akta kanten! Det är skitläskigt! Jag är inte byggd för det här. Nu. Dra dig upp! Jag kommer. Kommer inte upp! Nu är det vår typ av benträning. Ja. Oh, yeah. Vad är det, Oskar? Det luktar armhåla. Åh, ett move. Tänk dig, vi släpper benen här. Oh my god. Ja, nu har vi hoppat och lekt i några timmar. Så vi ska gå och lägga oss nu. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Oj, jäklar.